Med de där jävla grejerna nu, eller? Ja, välkomna till Juno. Det är inte riktiga regler, det är det som stör mig mest. Alltså. Det är riktiga Juno-regler! Nej, det är inte. Det är det visst. Det är jag som har hittat på dem. Jaså. Det här blir... Det är jag som har uppfunnit spelet. Jaså. Spelar du in nu, eller? Ja, jag sa ju välkomna, hey! Och du hey, bara... Hey, du bara ignorerar här. Det är jättejävligt glad bara för att jag är så jävla sur på er. Nu blir det kaos! Välkommen till en jävligt lång video det här. Mm. På Emils kanal. Där han blir väldigt irriterad. Som alltid. Som alltid. Mm-hmm. Det är bara dumt. Amen. Jag är fascinerad på att våra ansikten inte syns. Ja. Tack Henke. Nej. Alltså. Men hade du sex för fan? Play. Hennes tur är Emil. Ja, måste plocka upp. Jag måste plocka upp! Emil kan börja döma sig igen. Jag vågar inte. När du får ett specialkort, Jonte, då kan du hålla på kortet och läsa vad den gör. Nej, så tar de mina också. Och Emil tar mina. Du ska inte vara så jävla glad. Men alltså, era... Alltså, det är hon sitter och skickar sms till mig. Jag hinner ju fan inte läsa och spela sms och håller på samtidigt. Ja, nu räcker det med kort. Tack! Varsågod, Jonte. Åh. Oh. Vad snällt. Varför ska jag? Jag orkar inte svara på hennes sms. Alltså, det finns en människa som är mer nervös att jag sitter på bilen än vad jag själv är. Ah, han fick det på en gång. Jag tycker det borde vara nätter för det nu man har att man får dra mot. Det där var ju ett av specialkorten i alla fall. Alltså det där är ju bara, alltså för, kan ju bara vara fördel just när man kan dra så mycket kort som helst. Kolla här, nu har vi plockat 4, nu får man plocka 5, 6. Fan, jag är inte nöjd med någon. 12. Ja, på 12 kort. Ja, då är det ganska skönt att få den där faktiskt, tycker jag. Det är sån jäkla... Sviskon. Sviskon. Vad fan är det jag nu igen? Jag blir så förvirrad.
Tack. Varsågod. Ah, babab. Ljud är fult. Här då. Nej. Då har vi bara krånglat till det. Jag vet inte vad jag har det där, fråga mig inte. Jo, kan inte tänka. Tjalalala, lalalala. Varsågod Jonte, varsågod. Lalalala, lalalala. Varsågod Henke, Henke. Lalalala, lalalala. Jo, då har du tid. Men fy fan, Jimmy. Jag trodde du skulle vara snäll mot mig. Skulle jag vara snäll? Ja, nej. Jag trodde det kunde hända någon gång. Här är specialkortet. Nu blir vi åt att lägga ut kort, Jonte. Jaså? Annars får du se mer kort. Va? Och så bomb också. Ja, men vad fan? Nej. Bara elakt. Nej. Det här går ju bra ju. Tyst med dig. Ja, nu vart det vanligt igen. Sitter någon som håller med mig? Det ska vara blått. Jag har inte ett lilla as. Hopp. Hopp, tänk bara. Hopp. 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 Hoppet det har övergetts för länge sedan. Mm, tack. Ja. Jag tänkte säga lägg något bra nu, men det var det inte alls. Nej. Det kan inte. Nej.
Fick jag tillbaka mer hort. Ja. Och sen blev jag stoppad en gång till. Ursäkta, men kan jag få spela? Alltså... Vi har hållit på nu i över 10 minuter. Oj då. Det här var fan bara krångligt. Nej, du får inte vara med. Oj. Jag får aldrig vara med. Alltså den här korten är här förut ju. Märker jag. Det är exakt samma kort som jag hade förut. Det här går ju bra nu. Eller inte. Det kommer Napoleon. Ja. Men nej. Alltså, säg ni gott folk, jag hade vunnit annars där. Jag hade vunnit. Otur! Nej. Förlåt, Tim. Okej. Fan, att det här kommer gå till helvete nu. Fan! Jag vet vilket kort du kommer ta. Fan bättre det här tror jag nästan. Tror du kan jag göra sådär? Nej! Oh. Det är lite längre här avsnittet till igen. Jajamensan. Okej, gott folk. Då kör vi ronda nummer 2. Ooh, peace. Round number 2. Men Jonte får inte vara med. Vad är så svårt att begripa? Va? Men vad fan? Alltså ni får ju fan ge er.
Jag vet inte om jag ska webcam på eller inte. Att till exempel för den här inspelningen blir kanske bra att ha ibland. Hallå? Hallå? Hej. Hej. Han spelar in. Så du vet. Ups. Jag har vi papper och penna nu. 15:33. Ja. Bra början i din intro. Nej. Kör ni race eller? Nej, vi kör Uno. Va? Ja. Spelar ni in Uno? Ja. Ja, det här är kul. Fan, vi chattar. Det kostar 100 spänn på Steam. Men snälla människa. Jag vill in och köpa där då. Ja, så måste du gå igenom tutorial och köra en riktig match innan du kan gå med oss. Det är en ny spel. Ja. Ja, det här tar ju en stund som sagt. Oh. Nej. Men vart är Uno då? Sök på Uno. Ja, men jag gör ju det. Nej! Det finns ju många som helst. Ja, men det, ja, det, ska, kosta, det ska kosta 9,99 euro. Det andra står ju DLC. Det är runda 3. Tredje runda. Sista chansen nu! Ja, men... Jag vill inte... Avbryt. Vad är Ultimate Edition? Nej, ja, det har inte jag köpt. Då kan du ändra bakgrunder och allt sånt här. Det är typ det enda. Ja. Jag har förstått det som. De ska ju släppa att det kommer mer olika kort som jag förstått, men de har inte gjort den. Nej. Det står coming soon. Hela tiden. Jag vet inte hur länge jag har gjort det faktiskt. Det är inköpskvitto. Går det bra, Emil? Jag är hungrig. Och dör jag med, ska vi äta något? Vad ska vi äta då? Vad vill du ha, gulet? Ja, jag vill faktiskt kunna täcka mig Plankstek, blir det bra? Ja, det skulle passa utmärkt faktiskt. Jag löser det. Men jag trycker ju! Jag trycker ju! Nu känner jag dig från i år. Satt ju bara två mig. Tack! Var det en nedladdning i kö? Jag ska inte ha någon i kö. Nej. Vad tar ni? Oj, nu lagar det till. Oj, oj. Är du seriös? Vad gör du med din gröt? Varför hoppar ni över mig hela tiden? Men det är han som lägger ut! De hoppar ju in och lägger ut kort! Tack! Varsågod! Du hade så lite kort så du kanske vill ha fler. Prosit. Tack, men jag står hellre. Vad har det med prosit att göra? Ja. Ja, prosit, prosit. Att du ska prositta, då blir det ju, nej jag står hellre. Men vet du varför man säger prosit då? För att ens namn ska åka ur djävulens bok.
Ja, typ. Men vad är det här? Det är kinesisk, det kommer från Kina från början. Mm. Om jag lärde mig det på barnkanalen när jag var liten. Ja, hallå, jag frågade Google en gång, vad betyder prosit eller Google eller någonting. Men hallå, vad är det här? Jag vill inte... Om du får upp någonting som heter Uplay så måste du ha det. Nej, oj. Jag får upp någonting. Vafan? Ja, det kanske det var. Alltså att det han precis säger om det. Ja, jag trodde inte han. Nej, jag trodde inte jag heller. Nej! Det blir pavin. Nej. Du, så där kan du inte hålla på att säga. Jag får inte säga det. Åh. Ah, vad kul det är alltså. Det är riktigt roligt. Vad är det här då? Ska man använda det? Yeah. Yes! Fan. Tackar! Vad blir det här? Runda nummer 4. Alltså runda... Det var ganska snabbt. Jag skulle göra en till runda. Ja. Oh. Mm. Hyfsat i alla fall. Jo. Välkommen till klubben. Nej. Det var inte snällt. Får du inte till det? Vad hände där? Jag kommer inte in. Nej, Jonte, vad fan var det din på 30 sekunder? Nej. Du var färdig på 30 sekunder, sa jag. Det är ju mycket som helst att göra. Det var väl bara inte. Dåligt. Jo, det är det. Va? Ja, det fick. Jo. Inte så fort för det. Så. Nu då, stopp. Nej, jag kan inte. Så. Men. Vadå, är det till det här djuplet jag ska ha, Uno? Nej, alltså det är där du har typ. Nej, men där man har sina vänner när man spelar på det här spelet. Twitch under 6 smiley. Man bjuder in varandra genom det. Det är en stort sätt. Vad heter du där då? Uplay. Ja, men vad heter du? Vad du håller på. Men vad är ditt använda namn? Mitt? Ja. Men... Exakt. Twitch under streck. Men... Smiley med stort sätt och sen den där stort T på Twitch också. Och sen en etta på smiley där i slutet. Fick du något eller? Jajamän. Lägg till då, vad heter den andra? Skitser för din nick. Ja men du har ju just Jonte där i skitser. Hur stavs det då? S Z-K-I-T-Z-E-R. Gruffe då, heter han Gruffe Gaming? Nej, det är Gruff och sen Forever. Med stort F, 96. G, R, U, F, F. Stort F. E, V, E, R, 96. Gruff. Vad tror du?
Jag kan fortfarande inte starta i Steam. Konstigt. Det ska du kunna. Ja, bravo. Oh. Bravo. Men det vill inte jag ha. Men det får jag ändå. Nu tycker du lugnar ner dig. Bara elak. Alltså på riktigt eller? Ska behöva slå sönder datorn. Det tycker jag också ibland. Har du problem? Men det står ju bara stopp. Men det händer ju liksom ingenting. Det är bara elakt. Nu gick det. Nu gick det. Jag gick fasken i mina kort. Men Jonte! Ditt lilla sviskor. Men! Nej! Alltså det finns andra saker att spela. Ja. Nej, nu får ni inte. Nej. Då, jag vill inte ha min kamera på. Men det vill man lägga in en bild, profilbild. Ja, måste man ha en kamera på? Ja, jag har ingen. Nej. Kommer upp någonting med. Nej, jag har glömt det där för jag är ja. Så svär vi inte. På Uplay. Nej, kan vara det. Har inte jag heller. Ska jag bara trycka play online eller? Ja. Tror det. Eller vad sa du? Vad måste man spela? Ska jag spela en annan vanlig runda innan? Först är det såhär tutorial, alltså du lär dig spelet, såhär tutorial eller vad fan det är. Och sen när du väl har gjort det så ska du köra en riktig match. Ja, alltså mot bottar. Måste du göra först. Sakta. Du skulle ju inte trycka på det här. Men jag tror inte det spelar någon jävla stor roll, någon stor roll om du spelar en riktig eller en tutorial egentligen. Men alltså på riktigt vad det ska ladda då? Ja, ja. Nej. Radera skit. Kan det bara gå min väg någon gång? Oh, vad är det? Jag vet inte varför jag blev så. Att han får plocka upp en lås och springer om. Det kan ju lika gärna vara jag som plockar upp. Men Emil. För helvete. Ja. Nej. Uplay har egen chattgrupp, ja. Nej. Jonte, det var bara... Ja, man kan videochatta. Kan man göra. Bara dumt. Japp. Kan ni sluta rädda honom? Ja. Ja, det var det. Play Uno. Vi räddade ju inte honom. Bara dumt. Jag fick tillbaka mina. Vi gjorde så att vi hoppade över honom hela tiden. Bara dumt. Var han tillbaka sitt jävla kort också? Ja, men snälla, nu får ni ge er. Uno! Nej! Vad är det här? Nummer fem, eller vad är det vi på? Runda nummer fem. Vad fan? Nej! Åh! Oh.
Om det inte blir en till runda också. Ja, men vi bara hoppar en halvtimme. Ja, det är nummer 5 nu. Alltså, jag orkar inte. Det blev som det vart igår. Ja, bara. Bara. Skulle skala skålar. Jag gör inte. Du behöver fylla på, tror jag. Du tyckte inte enkel. Nej. Alltså, ska vi köra nej, sen? Nej, det behöver jag inte. Ja, vi kör några runder med så här vanligt. Så att... Tack, Henk. Ja. Ja, precis så jag tänkte. Det här är roligt. Vet ni. Så ni, både Jonte och Mårten lär sig, så kan vi köra 2 mot 2. Mm. Ja, för då ska... Jag förstår att du hade den tanken. Ska man hjälpa till att se... Jag förstår det. Jag kör exempel. Jag har lärt mig nu i alla fall, tycker jag. Då ser vi ju varandras skor. Ja, men det blir jobbigare när man ska vara 2 mot 2 och samarbeta. Jo. Kanske man får säga 3 kort till vänster och håller på istället för att visa sig 2 olika grupper, för det blir bara jobbigare. Jo. Jo. Vad är det som händer? Jo. Men vi måste avsluta matchen först. Vi håller fortfarande på. Vi bjuder in mig eller hur? Runder. Ja, vänta. Vi måste bli klara. Vi måste bli klara. Vad blir det? Ja, vi är inne på ronda 5 och inte ens klara, för fan. Det var bara elakt. Mm. Stacking, vad är stacking? Jag kan bara säga såhär, vi kör en jäkla massa specialer. Vad är det här? Vadå challenge och grejer? Vad är det här? Fick jag 2 kort direkt? Är de? Ja, mig är de ännu elaka på, de byter färg jag håller på. Ja, nu fick jag 2 kort igen. Vad elaka de var. Ja, det får alltid. Vi har 4-4, 3 och 3 och 3 här. Mm. Och de här bara byter håll. Det bara hänger de 4. Jag sitter med 11 kort och de andra har 4. Han har 6. Ja. Det var bara dumt. Ja. Jo, Henke. Du får hämnas på honom. Henke, din nöt. Yes! Tack. Det är frågor till ditt kaffe. Och den där då, 3 kort, eller 2 kort kvar bara. Uh-oh. Han har 2 kort kvar. Oj. Alltså det här, jag har bara en oturskort nu, så ni ska bara veta. Varför man inte kan lägga 2 stycken? Jag kan inte lägga de här korten. Då är det. Kan man gå ut på så här ett teckenkort eller? Nej. Du vet ju vad han har på. Fy fan vad dåliga kort du har, Henke. Ja, jag vet. Det är det vi kör nu. Det finns 3 specialkort. Det är 3, va? Sannor, vad är det här? Rabbit. Vad är det? Det där vet du. 4 finns till och med, men det var länge sedan vi fick den 4:e. Jag spelar det. En är ju... Det är lite jobbigare. Det är lite jobbigare än det var. 4 specialkort. Mm. Mm. Nej, nu får jag plocka upp 4 kort.
Nej, det är challenge tycker jag på. Det är bara ord. Jag fick en massa extra kort. Vad är det? Fränt, jag fick en sköld fick jag. Nej, Renke vann. Ja, tack för alla som har tittat. Hoppas ni gillar det här. Ja, blir det en runda till nu då? Nej, jag vann! Det blev en tumme. Jag vann! Ja! Ja, så hörs vi nästa gång. Hej då! Ja, allt det där. Nej. Och ringklockan. Kommentera och gilla. Hej, hej. Har du stängt av nu eller?